Och sen så ska de ta bort stygnen från mitt kejsarsnitt. Mm. Det är lite så nervös, för jag vet inte alls hur det ser ut. Nej. Eller någonting. Jag säger att jag är lite nervös, men jag är jättenervös. Gud, jag är lite så här, ja, det går bra. Lite rädd, jag är lite så här blod. Mm. Men det är ingenting som kommer vara blodigt. Okej. Okay. Ser du? Ja.